Västkustfilé levererar 5 500 ton fisk och fiskrätter varje år, både till konsument och storkök. Råvaran hämtas från fiskevatten runt om i världen och förädlas i en högeffektiv och toppmodern anläggning i Varberg. Stig Hansson startade verksamheten med en rensmaskin i Bua för knappt 40 år sedan. Tillsammans med brodern Tord har han utvecklat Västkustfilé till en av västkustens främsta förädlingsanläggningar som idag omsätter runt 260 miljoner kronor med 110 anställda. Västkustfilé är en av kandidaterna till Företagarnas pris som årets företagare i Varberg.